de här kusten har vi äntligen fått möjlighet att bygga rastplats och lekplats. Det är fortfarande en hel del stök här, det är en byggarbetsplats. Och för att kunna samsas alla här samtidigt så följer vi de tillfälliga skyltarna. Så kommer ni att hitta rätt in till oss på Naturum Högkusten och in till Via Fröta för klättringen. Varmt välkomna!